Och Martin befinner sig i en våffelstuga just nu, så har jag ställt upp med att ta det här ansvaret och ställa ut alla frågor, så att det är lite svårt att köra från telefonen. Och då tänkte jag bara att alumnerna då, Marcus Blom och Isabel Grefberg, skulle kunna få presentera sig lite snabbt, och vi kan ju börja med Marcus då. Yes, hallå, Marcus Blom heter jag, har pluggat elektro egentligen med båda programmen, började på högskoleingenjörsprogrammet 2014, bytte till civil 2017 och sen satt jag som näringslivsansvarig på UTN i 2019 och sen tog jag examen nu förra sommaren, så nu i juli. Så jag har jobbat nu ett halvår, lite drygt, på ett företag som heter Railers, som är en konsultfirma, och där jobbar jag med, eller som kraftledningsingenjör, som är projektering av kraftledningar inom stam- och regionnät, kort sagt. Ni får säkert veta på, eller veta mer alldeles snart. Snyggt. Isabel? Ja, Isabel Grevre heter jag. Ja, jag läste då civilingenjörsprogrammet och tog examen för 2,5 år sedan. Och hade inriktningen förnyelsebar energi och läste entreprenörsskolan sista året. Och nu har jag jobbat på Vattenfall eldistribution sen examen. Gick in som konsult via Academic Work och blev anställd sen efter 3 månader. Och jobbar som teknisk förstudieledare för regionens både ledningar och stationer. Spännande. Jag tror att vi kommer få veta mer om deras arbetsplats och vad de just jobbar med och hur det var att då vara elektrostudent. Så jag tänkte att Martin introducerar lite hur upplägget skulle vara. Och vi skulle köra då att jag kommer att ställa frågor. Och om man har någon fråga som man vill flika in med, så får man skriva den i chatten, så kommer jag att ställa den då och liksom flika in med den frågan som ni har, eftersom att tanken är att vi ska få svar på allt vi undrar och tänker om livet efter examen, och även om man är intresserad av tips och sånt i studentlivet. För vi har ju faktiskt två tidigare studenter då, som har levt igenom och kommit igenom de här 5 åren och klarat sig, överlevt. Men då kan jag börja med en fråga som jag har här, och det är en liten längre fråga, och då är frågan: hur var det att ta examen? Var man liksom helt klar, och vad hände liksom strax därefter? Och var det liksom, var det en konstig känsla? Vi kan börja med Isabel. Oj, jag var helt klar. Jag tror jag hade en kurs kvar när jag var klar med mitt examensarbete, som jag då hann klara under juni månad. Och det var väl en jätteskön känsla också, konstigt. Jag kommer inte ihåg så jättebra, ska jag faktiskt erkänna. Det var ett tufft examensarbete, så man var ju nästan utbränd då. Men alltså det som jag tycker är största skillnaden är ju typ att man har kunnat vara ledig på helger och kvällar och jul och allt sånt där. Och det har varit helt fantastiskt. Man fick, jag kommer ihåg på intervjuerna i början när man gick på intervjuer. Han bara, men vad har du för fritidsintressen? Och så kände jag så här, vadå fritidsintressen? Typ. Så det har man ju kunnat skaffa sig nu när man har tagit examen. Jag vet inte om du har svar på frågan. Jo, men det tycker jag. Nu fick jag bara en liten snabb inflikning här i chatten som jag kan dra. Då är frågan, ledig frågetecken, vad är det? Jag tror att det är lite mer inflikning bara. Men... ja, alltså jag pluggar ju mycket på kvällar och helger annars när jag pluggade. Men nu behöver jag ju inte, nu får jag göra vad jag vill på kvällar och helger. Ja, det låter ju härligt, tycker jag. Ja. Då kan vi fråga Marcus också hur han kände det när han tog examen nu då, för ungefär lite mer än ett halvår sedan. Ja, det var ju också spännande. Jag hade också så här en komplettering kvar, så jag fick reda på att den blev godkänd samma dag som exjobbet, så det var liksom samma dag allting, så det var väldigt skönt. Men jag tyckte det var ganska konstigt, dels för att i och med corona så blev det ju konstigare än vanligt, för jag satt ju i mitt
studentrum då och höll exjobbspresentationen vid köksbordet. Och sen då ja, satt man bara med och lyssnade på de andra som också höll sina presentationer. Och sen efter en dag med det så då stängde man bara ner datorn och sen, jaha, nu är jag klar. Så det var ju ett väldigt konstigt avslut tycker jag, men ja, men väldigt, väldigt skönt också. Det var också, jag hade tur så jag kunde skriva anställningsavtal redan i februari, för jag gjorde exjobb på Railers också. Men sen visste jag att jag skulle börja deras traineeprogram i september. Så jag var ledig hela sommaren, så det var väldigt skönt. Det var första gången sedan jag började plugga som jag var ledig hela sommaren. Så det var ju väldigt, väldigt trevligt. Och sen, precis som Issa, så ja, det är skönt att ha lediga helger och kvällar nu. Man liksom kan stänga ner när man är klar, och det är väl nästan största skillnaden. Det låter ju väldigt härligt med att ha lite ledighet, så att säga. Ja, man längtar efter studierna i ett antal år. Ja, precis. Men om vi bara blickar tillbaks på studentlivet då, även om det låter lite mer skönt efteråt också. Vad är det ni saknar mest från just studentlivet? För det finns ju väldigt mycket roliga saker i det också. Jag kan börja med Marcus. Alltså det kanske låter konstigt, men i efterhand så är ju typ tenta-p väldigt trevligt. När man sitter liksom och pluggar ihop väldigt tight från liksom tidig morgon till sen kväll. Och i efterhand är ju de stunderna väldigt roligt tycker jag, eller tyckte jag. Även om just då var det ju ganska mycket som var jättejobbigt och stekt. Men i efterhand så är det ju, tyckte jag också, att även ja, när man satt och bara pluggade så var det ju väldigt kul. Men sen jag engagerade mig en del utanför plugget också. Och det var också väldigt kul att liksom ha sina stående möten en eller två gånger i veckan. Man träffa folk och gjorde annat än bara pluggade också. Men ja, överlag så hela typ umgänget man hade på ett sätt när man pluggade som inte blir på samma sätt riktigt nu. Visst, det går fortfarande att träffa folk efter jobb såklart, men ja, det är någonting med att sitta och plugga när det är i tunga perioder som är väldigt trevligt, åtminstone i efterhand. Snyggt. Kan vi hoppa över till Isabel också? Men jag håller helt med Marcus där. Jag älskar ju gemenskap i all dess form. Så det var ju något som var väldigt trevligt. Även om det var tungt så kan man ju sakna det. Sen så har jag också tänkt på det nu, speciellt under corona, att man umgicks ju med så mycket olika folk då jämfört med vad man gör idag. Då har man ju sina gäng, medan då det var ju mycket mer varierat när man pluggade. Och ja, men jag har också som Marcus engagerat mig utanför och var med och startade upp sektionen då, och var klubbmästare då. Och allt det här med att anordna fester och gå på fester och bara klä ut sig kan jag sakna. Härligt. Jag tänkte också flicka in lite snabbt här med en fråga just till Isabel medan vi håller på. Du berättade innan att du kombinerade entreprenörsskolan med programmet. Mm. Och då är frågan om du behövde läsa 360 högskolepoäng totalt eller om det gick att kombinera för det totala 300 högskolepoängen som man kan behöva för att ta examen. Jag kunde kombinera det, behövde inte läsa något extra. Men man måste ju vara medveten om det här redan alltså när man slutar trean, när man ska söka kurser. För att jag behövde läsa alla mina avancerade poäng, heter det så, fjärde året för att kunna göra så. Mm. Jag förstår. Och hur kom du in på att du ville göra just det då? Ja, hur var det? Undrar om de inte kom och föreläste för oss, att jag tyckte att det lät väldigt kul. Och jag har väl egentligen aldrig varit så jättenördig i teknikdelarna, utan jag tyckte att det här passade mig väldigt bra. Kul att höra. Och det som jag vill flika in med också, att jag tycker att det har varit ett väldigt bra komplement till arbetslivet, för där har jag fått lära mig saker som jag har kunnat ta nytta av i arbetslivet då. Så det har ändå gett väldigt mycket.
Är det något du skulle rekommendera till folk som sitter och lyssnar? Ja, men det skulle jag. Om det inte är så att man älskar att grotta sig in i de tekniska detaljerna, då tror jag inte att man tycker att det är så kul. Nej, nej, men det finns ju alla olika utav oss. Så ja. Vissa passar det säkert jättebra. Vad hade ni för, kände ni för kurs som var nyttigast? För nu vet jag att ni, eller när ni presenterade att ni jobbade ungefär nästan mot samma håll. Så ni kanske har nästan samma svar på den här frågan. Men det kan vara kul att flika in och kolla vilken kurs ni tyckte var nyttigast för ert arbete som ni har nu. Vi kan börja med Isabel. Jag skulle väl egentligen inte säga någon. Alltså det jag jobbar med idag var inget som jag trodde att jag skulle jobba med, för att jag tyckte att det verkade så himla tråkigt i skolan. Och det beror nog mycket på lärarna som man hade, tror jag. Så det var liksom väldigt oväntat för mig, och jag kom in på det av en slump. Och tycker att det är så himla kul, och liksom när jag typ åker bil ut och sitter och kollar på alla ledningar ute, eller typ om man kollar på film, så bara ser jag en kraftledningsgata medan en annan ser en hästhage liksom. Så det, ja, men det var oväntat. Jag skulle inte säga att någon specifik kurs har liksom. Men jag läste ju inte alla kurser som handlade om det i kraft och elektronik heller, eftersom att jag inte tyckte att det verkade så spännande. Jag förstår. Marcus, har du någon kurs då, eller? Ja, det är väl lite liknande, i och med att alltså, på ett sätt, alltså, på sättet man jobbar är ju sällan på samma sätt som man läser en kurs. Men däremot så, när man är ändå ganska nära, vad säger man, alltså kraftledningarna ändå på det sättet som jag jobbar nu, så är det väldigt mycket begrepp och grejer som man har fått med sig från Mickes kurser bland annat. Men typ elkraften, men framförallt de på i 4-5, typ vad heter de nu då? Någon 10-poängare i transmissions. Ja, precis, men jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, i alla fall. Men de med just kraftledningar för. Mm. Och sen också egentligen grundkurserna i elektro, för jag märker att överlag så är det få som har pluggat elektro. Det är väl ganska många som har läst, åtminstone hos oss, som har läst dels energisystem på Uppsala, eller i Uppsala, men också typ, vad heter de, typ miljö eller mer miljöinriktat, och sen kommit in på energi och kraft på typ sin master. Så det är jag och en tjej till som har läst elektro, som har ganska bra koll från början på alltså typ magnetfält kring kraftledningar, lite mer, eller lite mer kring just hur elektricitet fungerar på ett annat sätt än kanske de som inte har läst så mycket, som är rätt användbart. Så det går ganska snabbt att komma in i det. Men sen just nu sitter jag också en del med AutoCAD, så vi läser en kurs i det. Så den har också varit bra att ha. Men då kan vi komma in lite på mot, nu har vi pratat lite om studierna. Nu kan vi komma lite mer mot jobb, och då kan vi fråga lite vart ni gjorde ert exjobb, och kanske lite tips på hur man kan hitta ett exjobb och så vidare. Vi kan börja med Isabella här. Ja, eftersom att jag gick entreprenörsskolan så fick man ändå glida lite på en räkmacka där. Så då kom det lite olika små nystartade företag. Och så fick man i princip välja på något som man ville göra exjobb hos. Och där är man ju, där ska man göra exjobbet i grupper. Så vi var faktiskt 3 personer, vilket var gränsfall till att vara så många då. Och det var väl, det var ett litet företag som heter Water Stuff and Sun. Jag är skeptisk till om de finns kvar fortfarande. Och det, de hade då kommit på en teknik via en forskare på Uppsala universitet för att hantera vätgas på ett annat sätt. Och tanken var då att man skulle använda den här tekniken som drivmedel till bilar.
Och det tyckte jag lät spännande. Och då var tanken först från början att vi skulle komma på olika användningsområden för den här tekniken istället för bilar. Men vi insåg ganska snabbt att det kändes som en så här högstadiestudie. Och sa att det här kan vi liksom inte göra examensarbete på. Så då kom vi på ett eget förslag till att ta fram en strategi hur de skulle ta sig ut på marknaden istället. Och alltså det var kul, men en del, jag vet inte om det var 20%, en viss procenttal i alla fall, ska i alla fall vara tekniskt. Så då fick man göra någonting inom det som också var en teknisk del. Så jag tog fram liksom ett förslag på hur man skulle kunna tanka den här bilen med de här bollarna som det var. För tanken var att som en pingisboll skulle man tanka bilarna. Och de här bollarna var fyllda med vätgas. Så det var ändå ganska spännande. Ja, det låter mycket spännande. Vi hoppar över lite till Marcus också och se vad han gjorde. Ja, jag fick ju på Railers då. Det var lite flyt när jag fick det. För jag vet att en kompis hade liksom bara skrivit ett inlägg på LinkedIn och sagt att tja, jag letar exjobb. Och sen någon fin text. Så jag bara testade att jag hade liksom ingen riktig idé på exakt vad jag ville göra. Så jag bara testade och skrev. Sen blev jag kontaktad efter ett tag på LinkedIn från en kille från Railers som hade en kul idé. Och sen körde jag vidare på det helt enkelt. Men det var inte exakt vad jag hade tänkt mig från början. För det blev 100% programmering istället. Men det var väldigt kul ändå. Men tanken var att jag skulle... nu har de köpt in ett program som gör det. Men just då fanns det inte... Där hade de inget riktigt som gör... magnetfältsberäkningar på ledningar. Om man försöker visa så ofta så, om det här är en ledning, det är ett block, men skitsamma. Så approximerar man ofta att ledningen liksom är spikrak när man gör magnetfältsberäkningar. Och sen skulle jag försöka liksom programmera så att man även kunde räkna när det liksom blir en linbåge mellan två stolpar och se om det blir, och kunna jämföra liksom magnetfält från en rak linje jämfört med en verklig ledning. Och se om det blev någon skillnad i utfallet av hur magnetfältet ser ut och styrkan framförallt. Det var väldigt kul och spännande, men det var svårt att hinna så långt som jag kanske hade velat ensam. Och sen, ja, det blev en del både avancerade beräkningar och tung kod som kanske inte var helt optimerad. Och jag är inte så här jättebra på programmering och inte har läst så jättemycket sånt heller. Men det var kul att testa på. Ja, det kan jag förstå. Ofta så blir det inte riktigt som man tänkt sig. Eller så tar det längre tid än vad man hade tänkt. Ja, men precis. Det är också skönt att säga att exjobbsresultatet måste inte bli perfekt. Utan det är liksom arbetet som är det viktiga snarare än resultatet som är väldigt skönt. Ja, det är ju skönt att höra inför framtiden för oss nuvarande studenter. Det är också viktigt, jag vill bara lägga till att det är också viktigt att man ser till att företaget har sitt eget bästa intresse också, alltså mig som student. Så att de är inte bara fokuserade på att få ut det de vill ha av arbetet, utan det måste också handla om att ni ska kunna ta examen med det arbete ni gör. Jo, men precis. Då kan jag flika in här med en liten fråga och då handlar det om ert val av master. Och då är frågan om det var självklart val för er att ni valde den inriktningen ni valde eller om ni har resonerat kring det liksom under tiden. Och hur har ni tänkt liksom? Hur har tankarna gått? Vi kan börja med Marcus. Från början, jag började plugga i Linköping 2012 direkt efter gymnasiet. Och det tyckte jag sög då. Så var jag hem och jobbade fram till 2014 när jag började plugga. Och då ställde jag in mig väldigt mycket på att plugga 3 år. För då tyckte jag att jag kände mig gammal som ville bli klar snabbt. Men sen jag tror det var tvåan, när man läste den första transmissionskursen.
så tyckte jag att den var väldigt, väldigt rolig. Och sen kollade jag lite mer och sen såg jag att på förnybar mastern så fanns ju väldigt mycket mer av sådana kurser. Och sen när jag också insåg att 3 år var ganska kort tid, så blev jag sugen på att läsa på mer. Så då tyckte jag det kändes ganska lätt att välja master. Så det var egentligen efter en kurs när jag tyckte att den var både lite enklare än kraftelektronik, alltså ner på liksom mer hårdvara om man säger. Men på småelektroniken så tyckte jag det var lite lättare att räkna på större grejer och framförallt roligare. Spännande, spännande tankar. Isabella, hur var det för dig? Var det självklart eller var det något som du gick inte tänkte på under studierna? Nej, men det var nog ganska självklart ändå. Jag har alltid velat jobba med någonting som liksom har en större påverkan på, eller alltså lite mer så här, rädda världen tänk. Och då har jag tänkt att ja, men det här är ju perfekt. Så jag läste mycket förnybara kurser. Typ vindkraft, vattenkraft och vågkraft. Så det är väl det, att jag ville göra en större nytta. Och det var väl det jag kunde se enligt mig. Liksom. Gav mig de förutsättningarna. Härligt, härligt. Så ska vi se. Från exjobb då till arbetet. Hur var första dagen på nya jobbet? Vi kan börja med Isabella här. Kan fortsätta. Ja. Jag hade ändå turen att börja i en grupp där 2 gamla elektrostudenter gick. Så jag kände mig ändå ganska trygg när jag kom dit första dagen. Och alltså, på Vattenfall är det en väldigt en härlig stämning. Alla vill hjälpas åt, alla vill liksom... Ja, men man kan komma och ställa frågor till vem som helst och alla kommer vilja svara. Liksom. Så det är en väldigt trygg stämning på arbetsplatsen. Och de var också väldigt öppna med att säga att ja, men vi förväntar oss inte att du kommer kunna någonting förrän om typ ett år. Så det är också skönt att inte känna någon press på att jag ska leverera massor med saker på en gång. Det är skönt att höra. Det brukar ju oftast vara så att när man väl kommer till en arbetsplats så är det ju att man lär sig ju väldigt mycket väl där också redan. Marcus då, hur kändes första dagen för dig? Ja, jag hade ingen som pluggade elektro som var där i och för sig. Men det var väldigt liknande. Så första dagen var ju jättelättsam då. Jag tror inte vi gjorde någonting vettigt. Vi packade upp våran dator och skärm och fixade till våran arbetsplats. Och sen var första dagen klar med dem vidare. När man mest runt och hälsa på folk och lite så. Så väldigt, väldigt lättsam. Men jag ska också hålla med Issa om att det hos oss var väldigt öppet och ja, de var väldigt framåt, vad säger man? De var väldigt öppna med att de inte heller förväntar sig att man ska liksom komma och kunna allt på första dagen. Utan att man kan fråga vem som helst. Och sen gruppen jag jobbar i, jag tror att det är totalt, vi är 25 på gruppen och det kanske är 8 eller någonting som är liksom 33 plus. Så det är en extremt ung grupp. Så det finns inte så jättemånga seniorer man kan fråga heller. Men det är ändå så här, väldigt många som är duktiga som bara har jobbat i kanske 5 år. Men jag tycker också det, så det har ju både sina för- och nackdelar. Men hela stämningen på gruppen är att om det är någonting som någon inte kan så är det väldigt mycket mentaliteten att vi lär oss tillsammans och sen att testa och se om det funkar. Och ja, så det är väldigt liksom låg tröskel skulle jag säga. Mm. Vilket är väldigt skönt. Och man ska våga göra fel. Ja, men det är härligt att höra att de är öppna och de vill att man ska komma dit och lyckas liksom. Ja, precis.
Och sen också när det är så pass få som sagt som har läst elektro, då finns det ju vissa delar som man faktiskt kan direkt från plugget mer än andra. Ja, men då kan man kliva in och glänsa lite också till och med kanske. Ja, men precis. I bästa fall. Ringel här. Då har jag också en fråga här från någon som var lite fundersam på om ni nu har haft den. Jag gissar på att Isabel kanske haft den, men jag vet inte om Marcus har haft den. Men typ, eller man gör ju i och för sig det i första kontraktet man skriver. Och hur var liksom första när man så här ska förhandla om lön? Det kan ju vara lite nervöst att tänka hur tänker man liksom där? Vi kan börja med Isabel här. Jag har ju ändå liksom bytt från academic work till Vattenfall och då fick jag ha en riktig löneförhandling. Och det var väl ändå väldigt nervöst, men jag hade förberett mig väl och då satt min chef på distans i Trollhättan. Så jag hade ju lönesamtalet på telefon, vilket var skönt, för då kunde jag sitta där med mitt papper och så här, känna stöd i det och inte visa att man var nervös och så. Men det jag har lärt mig är ändå att det kan vara bra med att ha tre argument som är olika starka, så att man kanske börjar med ett mellanstarkt argument. Och sen så tar man det lite svagare och sen så avslutar man med det starkaste. Man ska liksom inte ha för mycket heller, för då blir det bara överdrivet. Men typ välja ut tre stycken bra argument. Sen så med löner, något som jag inte hade kanske förstått innan jag började jobba var ju att på de flesta arbetsplatser så är det ju oftast inte mer än 2% löneökning per år. Så att ingångslönen avgör ju ändå ganska mycket. Sen kan det ju skilja sig, men jag hade väl tänkt att det var ganska fritt utifrån hur man förhandlar, men det finns inte jättemycket förhandlingsutrymme oftast. Nej. Marcus, jag vet inte, du kanske när man skriver sitt första kontrakt så diskuteras det lite grann. Ja, i och med att jag har en traineetjänst, eller går in på ett traineeprogram, så då fanns hos oss i alla fall inte så jättemycket utrymme för lönesamtal. För då har de liksom att man skriver på och sen alla som går in samtidigt som trainee har liksom samma lön till traineeprogrammet till slut. Och sen så går vi upp lite i lön direkt. Sen har jag inte helt förstått hur det kommer gå till, men jag tror att vi ska ha någon form av lönesamtal. Kanske under sista kvartalet av det här året, för jag blir klar nu i maj. Sen kanske det tar några månader från det då, tills mitt första riktiga lönesamtal. Men jag är tyvärr inte helt säker på hur det ser ut. Men annars så vet jag att de har lönesamtal när man går in, fast inte som trainee. Jag förstår. Nu skulle jag vilja be, vet du, eventuellt Martin eller Karin ställa någon fråga då jag sitter i ett rum som är bokat från och med nu. Jag kollade inte riktigt bokningen, så jag ska bara flytta mig till rummet bredvid. De ska spela in en föreläsning här, så jag behöver flytta ut mig. Om någon kan flika in med någon fråga. Absolut. Vi kan väl prova, vad är liksom bästa tipset för att studera rent allmänt? Man behöver trycka in mycket kunskap på kort tid. Kan börja med dig, Isabelle. Oj, jag vet inte om jag har ett sånt bra tips, men jag tyckte nog att jag bytte ändå studiegrupp efter något år för att jag hittade personer som jag pluggade mycket bättre med. Så det är väl lite det, att hitta liksom rätt personer som du pluggar bäst med. Det kanske inte alltid är dina bästa kompisar, men ja, det är mitt tips. Ja, men toppen. Och sen över till dig. Alltså det är typ samma. För i och med att jag bytte program alltså visst, jag kände de som pluggade civilprogrammet också, men när mina kompisar som jag brukar plugga med från högskoleingenjörsprogrammet tog examen så hade jag liksom inte samma person jag pluggade med längre. Men då hade jag tur att lära känna folk från kåren när jag engagerat mig där, som jag satt och pluggade med istället. Men vissa kurser läste ju inte de, dels
ja, för att de gick olika program såklart, men också att det blev lite svårare att synka när de inte hade kurser samma tider alla gånger. Så och då var ganska ofta som jag pluggade själv. Det tyckte jag genast blev väldigt mycket svårare. Så att jag skulle säga att ja, plugga i grupp oavsett om liksom, så långt det går. För att då pushar, åtminstone jag pushar mig själv väldigt mycket mer jämfört med om jag är själv. Och det spelar egentligen inte roll om de liksom pluggar samma saker eller inte, så länge man liksom kan sitta med fler och diskutera, även om de kanske inte förstår vad du gör med, och tvärtom, så är det alltid skönt att kunna liksom diskutera med någon. Så ja, plugga igen. Ja, men, ja, tack. Sen har vi fått en fråga här på chatten till dig, Marcus. Ungefär hur långt är ett traineeprogram? Det är väldigt olika. Det jag går nu, förut så var det bara liksom på en energygruppen som jag tillhör. Sen till i år, eller 2020-2021, så tog HR över och då har det utökats till 9 månader. Och då istället för att bara fokusera på en grupp så är det för liksom hela, alla divisioner på Railers. Så att det även är liksom industribyggnader och lite sånt. Men överlag så är det väldigt olika beroende på vart det är. För jag vet att ABB tror jag har 18 månader. Svenska kraftnät tror jag har typ 1 år. Jag tror Vattenfall har 1 år. Sen CGI, gamla Acando, eller om det är tvärtom. Men det är väl CGI nu tror jag. Jag har för mig, inte helt säker, men att de hade uppemot 3 år. Och jag tror att Siemens också har ish 1 år, 18 månader. Så det är väldigt, väldigt olika, men och det har väl sina för- och nackdelar med alla, ska jag säga. Sen en till fråga här. Jag kan börja med dig, Isabel. Hur har corona påverkat ert arbete? Och kan ni jobba på distans eller är det på kontor? Eller hur ser det ut? Jag jobbar ju vanligtvis i Solna på kontoret där. Bor i Uppsala annars. Och jag har jobbat hemma sedan i mars. Och i början var det väl mest jobbigt. Man saknade det sociala väldigt mycket. Men nu har jag ju nästan glömt bort hur det känns att träffa folk dagligen. Och har väl svårt att se att jag skulle vilja pendla 5 dagar i veckan igen. Så det är, alltså man, vi har ju fått mycket mer tid, men det är såklart tråkigt med att tappa allt det sociala. Men jag försöker ändå liksom, när man ringer upp en kollega och så vidare, att man försöker prata lite privat innan man går in på jobbet. Ja. Ja. Marcus? Ja, det är ju typ samma. Jag hade i alla fall tur, och för jag tillhör Stockholmskontoret, men de har ett kontor här i Uppsala också. Så första 2 månaderna framförallt så hann jag ändå vara in och lära känna folk där, vilket jag tycker jag gjorde extremt mycket, för det känns inte lika jobbigt att liksom ringa upp någon jag aldrig har träffat om jag skulle behöva hjälp med någonting. Men annars har jag ganska mycket kunnat suttit på kontoret här i Uppsala, då det dels är ganska stora ytor och tomma kontor. Så, och sen kan man ju cykla dit såklart. Så det har ändå gått ganska bra tycker jag. Men sen nu så har jag suttit hemma en hel del senast, eller nu efter årsskiftet framförallt. Och jag trodde det skulle vara svårare. Visst, det är inte riktigt samma som att vara på kontoret, men det går ändå ganska bra. Det är inte riktigt samma som att plugga, även om det finns ganska mycket saker som kan distrahera en hemma. Och man kan gärna vilja prokrastinera det, men det är väldigt mycket mer konkreta saker man gör på jobbet jämfört med att plugga. Så det flyter ändå på rätt bra. Och sen är det ju fördel med att få mycket mer tid efter jobbet. Så precis som Isa säger. Ja, tack. En till fråga här. Finns det någon kurs som ni så här i efterhand önskar att ni hade läst? Du kan fortsätta, Marcus. Det är svårt att säga. Jag har suttit en del med så här jordningsritningar och
Eller överlag så är alltså i praktiken ser ju saker annorlunda ut än än kurserna. Och så egentligen kanske någon, inte nödvändigtvis praktik, men åtminstone kanske studiebesök när man faktiskt får höra någon som jobbar med saker på riktigt. Så man också får höra att ja, i teorin funkar det så här, men det är ingen som gör så på riktigt. All right. Du nämnde att du programmerade mycket där på exjobbet, men du kände ändå liksom att du hade tillräckligt med kunskap på ett bra sätt. Ja, men absolut. Jag hade väldigt bra handledare. Jag hade, eller vad heter det, ämnesgranskare och handledare i och för sig. Så det hjälpte mycket. Men sen, jag satt i Python och det var ju ändå lättare än Java, tyckte jag i alla fall. Så det är ganska, det gick ganska snabbt att komma in i det. Så det var inget större problem, tyckte jag. Så det är skönt också att och våga testa på annat som man kanske inte har läst så mycket ändå. Right. Isabel? Nej, men det är väl så om jag skulle ha läst lite mer kraftelektronik då. Men jag tror ändå att man inte lär sig så mycket. Alltså, det funkar på ett annat sätt i verkligheten. Och man behöver ändå lära sig det om på jobbet. Jag känner inte att det är någon specifik kurs så som jag saknar. All right. Den här frågan är väl mer till dig, Isabel. Hur hade du med arbete efter examensjobbet? Behövde du aktivt söka? Och i så fall, hur kände du liksom att arbetsmarknaden var? Och vilket bra respons från företagen du sökte till? Eller hur var det? Jag sökte väl lite på egen hand också, men blev också kontaktad av en på Academic Work som tyckte om min profil. Jag hade en uppdaterad profil på LinkedIn då, så det var där han kontaktade mig. Och sen så just den tjänsten som han var ute efter då var inget som intresserade mig, men han hjälpte mig ändå och liksom skickade ut massor av uppdrag som jag gick på intervju för. Men det var också väldigt speciellt att gå på intervjuer som tjej, för att det var ändå ganska många som var intresserad bara för att man var tjej och hanterade kanske inte det på det sättet man hade önskat. Men generellt då tyckte jag som tjej då att större företag gjorde det bättre än de mindre. Okay. Hur har vi det med tid? Jag har någon minut kvar, men jag har fått en fråga här också till mig i chatten som jag tänkte att jag kan dra lite snabbt. När ni tog examen, kände ni er då tillräckligt redo för arbetslivet, eller var känslan när ni var klara, eller hur var liksom känslan när ni var klara med utbildningen? Kändes det som en stor utmaning att gå från studie till jobb? Jag kan börja med Marcus. Både ja och nej, tror jag. För så här, direkt efter examen kändes det fortfarande, när man tänker tillbaka, alltså jag kommer knappt ihåg saker från ETG 1:an och liknande. Men och det hade jag ibland önskat att jag gjort, men samtidigt så har jag ändå på senare år framförallt har man ju matat som att nej, man lär sig allting nytt på jobbet i alla fall, och saker man behöver kunna från plugget är ganska lätt att liksom recapa och inte lära sig på nytt, men liksom fräscha upp minnet på. Så inte jätte liksom jätterädd för att jag inte skulle kunna för lite i alla fall, utan man kan ju ändå mer än man tror, för det har jag också märkt när folk har möten och grejer med saker som jag har blivit inkastad i, man hänger ändå med väldigt mycket på liksom begrepp och grejer för att man läser mycket olika kurser, även om man kanske inte förstår allt och grejer, men alla är ju medvetna om att man är ny, så det är, alla är jätteöppna med att svara på ett bra sätt om man frågar som ny. Jag förstår. Isabel,
Hur kände du när du var klar och skulle ut i arbetslivet? Jo, men jag kände väl lite som Marcus. Man var ju lite så här smårädd för att man inte riktigt kom ihåg allt som man hade lärt sig i början. Och speciellt tyckte jag också, eftersom att jag läste entreprenörsskolan sista året, så har man inte, då ligger ju allt det tekniska ett år tillbaka i tiden redan innan man ska börja jobba. Men det har ju gått hur bra som helst ändå. Och det som jag lärt mig i skolan är ju inte riktigt det som jag jobbar med heller. Nej, kände ni er redo för att liksom befinna er på en arbetsplats och hur man skulle vara mot, hur man skulle vara på en arbetsplats liksom? Det är också mycket kring sånt liksom. Känner ni att, hur man jobbar i projekt och lite annat. Sen känner ni att ni hade blivit lite förberedda på det sättet också. Än utanför liksom bara just kunskap och att man kan räkna ut trippelintegral eller liknande. Liksom. ja, vi kan fortsätta med dig Isabella. Jag jobbar ju, eftersom att jag jobbar som projektledare, så jobbar jag ju liksom med team. Och det är ju ändå ganska likt skolan på något sätt, att man är inte ensam om det man gör, utan vi jobbar som grupp tillsammans för att nå resultatet. Så på det sättet så var man ju ändå ganska förberedd. Sen så, just det här med att leda arbetet är väl lite annorlunda då. Yes. Marcus, hur känner du kring just den typen av arbete? Ja, det är typ det enda jag gör nu om dagarna. Och det tycker jag är väldigt skönt, för många konsulter slussas ut, så man kanske sitter hos kund ensam hela tiden istället. Men många av våra projekt är in-house, så jag har liksom mina kollegor och sen jobbar jag liksom, vi är 25 som jag sa tidigare, så kanske jag jobbar i ett projekt med 4 av dem och ett annat med 7 av samma personer, så liksom samma människor jobbar med hela tiden, och vi sitter liksom, och även om vi har olika uppgifter så är man ju i behov av varandras grejer hela tiden, så man sitter ju väldigt mycket i grupp och jobbar på olika sätt, så det tycker jag ändå man får lära sig ganska mycket med alla laborationer och framförallt kanske elbilskursen, klassisk, i början då. Men, så de bitarna tycker jag absolut att man är förberedd på. Och sen något apropå, vad sa du om att komma ut på arbetsplats? Att om man var förberedd som så, för något som jag blev chockad över med det kändes mer lättsam stämning på en arbetsplats än vad jag kanske hade förväntat mig. I väldigt många av fallen, vilket är skönt. Ja, men det är skönt att det är lite mer avslappnat än spänt. Ja, precis. Nu börjar klockan ticka över här lite ett, som är tiden vi har. Men det finns en fråga till i chatten som jag tänkte, den är kort, som jag tänkte ta upp. Sen tror jag att det börjar bli dags att avsluta det här. Och då är lite frågan att, vad är er uppfattning av vikten av höga betyg? Kan börja med Marcus här. Ja, alltså jag tror ingen. Nej, alltså jag sökte i och för sig inget. Eller jag fick ju ganska tidigt erbjudande om traineetjänsten. Så jag sökte inte så särskilt mycket annat. Men de frågade ingenting om betygen överhuvudtaget. De såg liksom på mitt CV snarare, på LinkedIn, vad jag hade gjort. Och sen, ja. Det var ingenting som kom upp med betyg. De frågade om jag hade kurser kvar och någonting. Men nej, ingenting. Och det verkar inte som att det var något problem. Och jag vet att min chef nu, eller nu är på föräldraledighet, men skitsamma. Men hon i alla fall drog ut på tiden med exjobb och sen hade också en del omtentor och grejer. Så det, överlag ska jag säga att det är inget som folk bryr sig om i särskilt stor utsträckning. Nej. Isabel, vad har du för uppfattning kring det? Nej, men det är samma som Marcus, och att egentligen det som väger tyngst är ens personlighet och inte betygen. Det är det de fokuserar på. Men sen så var det väl också lite att de kollar på tidigare erfarenheter, alltså arbetslivserfarenheter, vad man har gjort innan studierna eller under studierna. Så nej, betyget är inte det viktigaste.
Om man vill ställa fler frågor så går det bra att skriva på typ Facebook eller LinkedIn. Ja, absolut. Precis, ja, men jag tänker att nu är klockan 5:01. Jag gissar på att folk säkert, det ser ut som att folk droppar av lite. Jag gissar på att det börjar föreläsningar snart och så vidare, som man behöver vara med. Och vi har ju haft vår tid och jag gissar på att ni ska tillbaka till era jobb och så vidare. Ja. Men jag gissar på att ni sitter vid jobbdatorn kanske redan nu eftersom att... Ja, jag satt och skrev lite att jag skulle bli sen på ett möte som började. Okay. Ja, men det är då ingen bra. Jag tycker att vi kanske kan avsluta lite här och jag, då kan jag väl fråga om Karin vill flika in med någon typ av avslutning eller om vi bara... Nej, jag vill mer bara tacka för ett jätteintressant samtal och även tacka elektrosessionen för att ni ville vara med och arrangera det här.